Välkommen till geovloggen. Idag har vi tagit oss till Öland. Och här ska vi logga cacher. Det blir massa challenge cacher. Och så blir det någon virtuell vid någon gammal minnesplats. Och här är den första cachen för idag. En liten vacker lykta. Så vi hoppar in i bilen helt enkelt och greppar fiskespöt och åker vidare. Fullt ös i värmen. Ska du med eller? Nu åker vi, hon är supertaggad. God och glad kexchoklad. Nu ska vi in här i skogen och leta efter en challenge cache. En terräng 3,5. En D5 också. Oj oj oj. Man ska ta cacher på breddgraden 60 grader. 13 meter kvar. Det är som sagt en terräng 3,5, så frågan är om vi ska fiska eller om vi ska klättra. Frågan är om det på den där. Oj, 3,5. Tallen. Var det inte 3,5? Jo, det är en T3,5. Det går inte att klättra dit nu. Hur ska vi klättra dit? Vi får fiska ner den. Åh, till höjd. Där. Nu var den loggad och så nu ska den upp igen. Ta det lugnt, ingen brådska. Nu är det dags att ta nästa challenge cache. Det här är en 4,5, terräng 2,5. Här ska man logga 350 cacher på alla dagar. 350 på måndag, 350 på en tisdag och så vidare. Har ni gjort det? Om inte så är det bara att börja jaga det och sen ta den här challengen. Jag ska fram till en skylt. Jag tror mig se något. Ja, han sitter på den här skylten så fint. De här cacherna ligger längs med en 80-väg, så man får ju liksom parkera lite och så får man gå. Det är väl alltid bra att röra på benen lite. Ska vi se. Ska vi skriva in oss här? Klart. 350. Frågan är om jag klarar det. Jo, men det gör jag. Jo, men det tror jag att jag gör. Jag tror att den dagen jag har loggat minst på är tisdagar. Jag ska kolla här för säkerhets skull om jag är så att jag klarar den. Lördagar var den dagen jag har loggat mest på. Då är jag på 4886. Och nej, titta, onsdag var den dagen jag har loggat minst på. Då var det 904. Och idag är en torsdag. Och då har jag loggat 1090. Så 1091 då. Och sen blir det några till med den här dagen. Men nu ska vi åka vidare till nästa challenge cache. Vart ska jag gå? Det är så mycket buskar här. Jag ska ta mig in till den här cachen. Det är en 4,5. Här går en stig tror jag. Man ska logga DT-matrisen med cacher som har storleksmål. Här, jag ser den. Där uppe. Där uppe. Ja, jag måste veckla ut mitt fiskespö. Där var den klar. En ny challenge cache i statistiken. Ska vi bara få tillbaka den på sin plats. Det brukar vara det svåra. Ja, vi är klara.
Nu kommer solen, underbart ju. Soligt och fint här på Öland. Åh, vad underbart att solen skiner. En passande låt här kanske är Gyllene Tiders Jag går och fiskar. Jag går och fiskar och tar en tyst minut och går ut och fiskar. Vi drar till nästa cache istället. Då slipper ni höra mig sjunga. Nej. Oj. Här var den. Det är inte bara fiskecacher. Det är inte bara fiskecacher. Vi sätter tillbaka. Där var det. Där, klart. Ja. Vart ska vi nu? Så, vi sparar ner den och sen så... Yes. Då var vi klara med den här trailen. På den här delen. Skönt, då kan vi kanske logga någonting annat. Vi får se vart vi åker. Den här kvarnen kallas för Kvarnkungen. Det är Skandinaviens största slipkvarn. Och en av drygt 350 kvarvarande kvarnar på Öland. Öland är ju känt för sina väderkvarnar. Jag tycker det är fina byggnader. Och här har vi kommit fram till en cache, en traditionell med 100 favoritpoäng. Det är bra. Det ska vara en terräng 1,5, svårighet 2,5. Inte uppe i kvarnen eller ledtråden. För att komma åt gömman kan du behöva ett verktyg som är cirka 30 cm lång och med en diameter på 15 mm. Jag ser något. Där inne är något guld som jag behöver. Det är mugglare där borta jag måste vänta på. Jag lyckades i smyg ta ut den. Nu ska jag bara vänta på att de rör sig så jag kan återställa den. Nu är den tillbaka. Nu sticker vi vidare. Jag ska logga en virtuell sväng. Nu har vi kommit fram till Räla. Och här ska vi logga några traditionella. Och hon har redan påbörjat där. En traditionell där uppe i träd i eken. Och sen ska vi logga en virtuell. Och då behöver man ju en skylt. Den hon håller på med här nu är en T3,5. Går det bra där uppe? Jag är klar. Då får du komma ner. Där sköter hon själv. Konstigt att det står en sån här portal mitt ute i skogen så här. Om man ska ta kort på sig själv med den här portalen i bakgrunden och ett geonamn så här kommer den snabbt. Wow! Snyggt! Bra bild va? Bakom den här graven ska det finnas en traditionell med 18 favoritpoäng. Terräng 2,5. På träd i branten nedanför gravplatsen. Det borde vara här. Ner här. Det ska vara en smål. Fyra meter. Där, jag ser något. Här har vi något. Där var den. Woho! Jag tänker så här, det kommer ett par mugglare och störde oss när vi skulle ta och lösa lite med den här virtuella. Så att vi kommer gå tillbaka och göra ett nytt försök för de har nog försvunnit nu. Nu har mugglarna försvunnit och man kan ta en ordentlig bild. Så där, nu fick jag med porten och snygg är jag också som alltid. Vad tycker du? Ja. Här ska man också ta reda på ett årtal och initialer som står högst upp på den här skylten.
Jag tror man ser S där. Det är lite svårt att tyda, men det ska nog gå om vi står här och glor en stund. Ja, men jag tror man ser ett årtal där uppe nu och en initial. Vi tar och löser uppgiften. Nu lämnar vi den här historiska platsen och tackar för den här gången. Det har varit en kämpig dag i värmen. Glöm inte prenumerera, gilla och dela videon, så hörs vi igen på nya äventyr inom kort. Hej då med er!